Hej och välkommen till Siddhartas pärlor igen. Den här lilla videon ska visa hur man kan göra piyote direkt på gummislang. Man kan ju använda vilket medium som helst om man vill ha en kärna inuti smyckesrepet för att det ska bli lite stabilitet i det hela. Också för att smycket ska hålla bättre. Här har jag då ett jämnt antal pärlor som börjar som gör den första raden som har 30 cirkel som vanligt. Det här är inte någon instruktion egentligen hur man syr piyote, för det finns det andra videos som gör tubular piyote. Men bara för att man ska se ungefär hur det hela kan gå till så syr jag väl några rader på en gummislang. Jag tror att den här är 4 mm. Det kanske inte var så klokt att välja svarta pärlor till svart gummislang en sen kväll med dålig belysning. Men jag tror att ni kommer att förstå tricket ändå. Vitsen är ju som vanligt att hoppa över en pärla och sy igenom nästa så man får såna här taggar. Och så vill jag ju då naturligtvis visa då att syr man piyote stitch direkt på slangen eller vad man nu vill ha som kärna så får man ju förstås möjligheten att det blir riktigt tajt från början. Om man jämför med att trä en smyckeslang utav pärlor på en gummislang till exempel i efterhand, för att då måste ju ändå pärlslangen så att säga vara något större för att det ska lyckas. Men här kan man då som sagt få det riktigt tajt, även om att man då förstås kanske får brottas lite grann med i det här fallet gummislangen. Det är lite lättare att sy på ett fast stöd som en blompinne eller en strumpsticka eller en penna eller vad man nu har tänkt sig för att få just den dimensionen på den tubulära piyoten som man har tänkt sig. Men det här går ju också, och man kanske använder lite olika tekniker beroende på vad man vill åstadkomma. Den tubulära piyoten är ju precis som vanligt med step up. När man har gjort ett varv så måste man ju då genom pärlan, den sista pärlan i det föregående varvet, för att komma upp på nästa rad. Och sen är det ju bara då att fylla i hålen mellan taggarna och så vidare. Kolla gärna de andra videorna om piyote stitch. Men lycka till! Ha det bra!